Nu börjar det skymma. Och Ville och jag har tagit bilen ut ända till Traneberg. Och nu har vi lämnat innerstan och befinner oss här ute. Och vi kan titta runt lite här. Vi är ute på Traneberg på en gräsplätt. Och här nämligen låg Tranebergs idrottsplats. Och här var Djurgårdens hemmaarena och träningsarena i 25 år. Från 1911 till 1935-36. Vi hade Tyresavtal med Stockholms stad i 25 år. Och vi spelade matcher här. De stora matcherna dock spelade vi på stadion. De publika matcherna, SM-finaler och så vidare som vi kommer återkomma till. Men vår bas var här i 25 år. Och vi ville verkligen fortsätta att vara här enligt skriften. Men efter 25 år så ville de bygga bostäder kring det här området. Så då kunde man inte ha någon idrottsplats. Men det finns lite rester här. Den här stenmuren är ju en gammal rest enligt Wikipedia. Det här är, vi är ju, enligt statistiken så spelar vi vår sista match här mot Skärblacka. 1935 vann med 7-2. Skön seger. Sen har vi också Finland. Finland och Tranebergs idrottsplats är ganska nära förknippade med vänner. Det tycker jag är ganska trevligt. Som har en farsa som kommer från Finland. Och det är kul också för förbundskaptenen Hasse Backe i Finland att han kan skryta med att man 1912 i olympiska spelen slog Italien här. Och de spelade också mot Ryssland och där tror de vann också. Så det är lite Finlandsanknytning. Kul för Daja också, en gammal DIFA-are. Det kan han ta fram. Vi har ju haft lite finska spelare här genom åren i Finland. Det här var en liten utvidgning, men det är alltid trevligt så här på eftermiddagen. Och inte långt härifrån har ju den största Djurgården av alla, Gösta Knivsta Sandberg, sin färg hade. Det vet du ju att den finns ju inte längre. Men det återkommer vi till också. Nu slutar vi för idag, för nu har vi inte så mycket mer att säga och det börjar bli mörkt ute. Hej då, DIF-vänner!